aktuell kaps idag då i anledningen.
det som betalnings artikel. Ja. Men i papir så är det här uppe. Alltså det är nog här både Bygdeblad och Västerns aviser så är det två journalister. Så det är en intressant kamp där då säkert. Men det brukar nog vara, det är inte det. Det blir fort kallt. Det börjar bli. Det är ofta kan vara väldigt kallt att sitta här på enkelt kampen. Och solen går ner liksom. Det är grunden fantastiskt med YouTube. Du kan lägga ut, hela kampen, vet du. Ja, det är helt kämpevärt. Stora filer, vet du. Ubegränsad plats. Så. Det är nästan att passa på att inte lägga ut något som är rättighets, upphavsrätt på. Då mister han fort möjligheten till att... Kom emot då!
Ja, då lättar man lite och det blir ett mål på hemlaget. Tyvärr. Ja, fin forskning mot Alling som då lagar 1-0. Nej, det var det. Det är nog trivligt när jag vinner då. Men det är inte sagt att det gör ändå. Men. Nästan så var kommentator då, vet du. Jag brukar inte brukt ha gjort det. Jag vill ha på mig jockey faktiskt. Det är ju det. I Varme huskar jag då helt till Surnadalen och sånt. Det var en trevlig spelarbuss man får vara med då. Filmar nu när vi får till Averøya så filmar jag Atlanterhavs vägen och spelarna som satt i bilen och la på YouTube det. Och så är det full artig när en vinner då är på sån tur med sån buss vet du. På väg hem. Ja. Men då är det också dålig stämning att ta på det. Ja. Thank you.
Thank you.
sette opp litt på avstand. Ja vel, da ble det 2-0, og Elling Olavsen han er på vei til et hat-trick. Skåret nå da for andre gang. Det var for øvrig en fin pasning der, og ja, det er bare å skryte. Ikke sikkert det blir nedrykk likevel da. 2-0 det var der. Det fortsetter slik. Vi har fått to viktige spillere fra Brattvåg, da. Andre divisjon, som kom tilbake igjen. Vegard Spare og sånn. Kadishi, så jeg kaller han. Kadishi. Det skulle ikke ha sagt. På YouTube. Come here.
verden. Ja vel, så ble det litt annet navn på han som skårer. Magnus, nede. Det er jo så trivelig. Og vei på drakta si. Nummer 9. Faren hans er en av de store varfjellspillene. Ja. Ja, han er veldig. Han Talberg, han. Ikke bare være spiker, det er ikke alle som tar på seg den oppgaven. At du må på en måte være litt... Ja. Jeg hadde en fantastisk spiker her før, det var nesten sånn Brasil-Argentina. Ja. En som heter Bergheim. Han var rett sånn. Så lager litt show.
spennende for deg, Rommel. Vi liker fotball selv, du. Ja. Det passer noe fint å få det på reportasjeturer. Ja, jeg legger opp litt selv, ja. Ja, det gjør det, vet du. Det er litt dårlig lys i stadion. Det innrømmer jeg leder. Det er ikke... Men det koster enormt hvis det skal ha sånn holde lys. Ja, det er litt gutt for det. Men det er ikke verst. Det er helt at du har... Ja, midt oppe i skogen. Skulle være filmer du med, vet du. Ja, han er like interessert. Men nå kommer alt på YouTube, nå vil jeg si så. Oi. Ja, jo, kanskje det, ja. Der har du det. Det har jeg ikke tenkt på.
men det er første kampen jeg filmet etter her utenom Tomrefjord nabooppgjøret da. Eller to sånne nabooppgjøret jeg filmet. Nei, vår særdeles sløv i år da. Men det er kjekkere å filme når jeg vinner litt også. Tåke med, tror jeg, oppi her i kjøret, da. Ja. Og så det var... Thank you.
Thank you.
Vanskelig å se hva som skjedde bak huset. Ja.
i hvert fall 6-6. Og Vegard som står her. Ok, da er det nummer 6. Så trenger han seg, og går her leder 6-6. Det var artig. Det er jo ikke noe å kalle om å måle på utenfor båten. Det er jo ikke noe.
Gott skudd. Thank you.
Och får vi en stor offer här. 20 minuter, 80 minuter, kommer det ut. Då är det mulär för nummer 10. Och nu ser jag alla de här. Ja, det var en sikker straffe exekutør, nummer 10. Så ting var redusert til 2, 6, 6. Nummer 10, så ting var. Så jag har glömt att säga att det var ett fett hattrick i kväll från Erling. Och det säger man ihop.
för det. Och visst var det att det var ute så var det Henrik Skålvik. Så skårar han och var för övrigt ett fint mål. Doktor Koppen. Nästa hemlig kopp, Holgen, det är fredag om 14 dagar. 30 september. Och det är mot Frank. Så nu går vi för en poäng all för oss. Så om det blir lite som skur på slutet här så var det väldigt anförd hemlig kopp. Så vi är gott förnöjda med publikum och alla sammen. Och så önskar vi Tingvall god tur hemma och tacka för kaffet.